Om preparat marknadsförs som säkra och effektiva av psykiatriker och läkemedelsföretag, hur kommer det sig att vi ser en alarmerande ökning av konsumentrapporter om skadliga biverkningar? Vad är det som psykiatriker inte avslöjar? Alla mediciner skapar biologiska förändringar i den mänskliga kroppen. Inom den traditionella medicinen kallas de förändringar som man förväntar sig avsedda effekter. De som man inte förväntar sig kallas biverkningar. Inget preparat är verkningslöst, oavsett om det rör sig om biverkningar eller annat. Men då psykiatriska preparat påverkar känsliga processer i hjärnan kan alla effekter, till och med de avsedda, vara farliga, oförutsägbara och ibland permanenta. All these medications that are apparently supposed to act as a magic pill, they're finding all of them have side effects that, could put the patient in harm's way just as well as it could help them. Så vad gör dessa preparat och hur fungerar de? Man bör kunna hitta en stor del av den informationen på bipacksedeln. På denna bipacksedel finns verkningssättet, läkemedelsföretagets förklaring av hur preparatet verkar i kroppen. Ta till exempel antibiotika, en medicin som använts i över 50 år som ett botemedel för smittsamma sjukdomar som stelkramp, tuberkulos och streptokockinfektion. Dess verkningssätt är välkänt. Antibiotika hindrar cellulär aktivitet hos bakterier och hejdar därmed deras tillväxt eller tar död på dem helt. Men när det gäller psykofarmaka säger läkemedelstillverkarna på sin egen bipacksedel att verkningssättet är okänt. Most of the medications that are given to clients, whether they're SSRI medications or they're antipsychotics, a lot of the pharmacology of these medications, they don't even know how they work in the first place. Men man har noterat att det finns en huvudsaklig biverkning som all psykofarmaka har gemensam. Most medication and psychotropic medication, I've noticed, tends to flatten things so that while you're decreasing the depression, you're also decreasing the joy. And so you're minimizing what it means to be human in the service of avoiding dealing with a problem. They can't connect to the world around them. They feel like there's no feeling, which is, you should have some feeling there. All that's doing is really numbing them down. And they're not doing the work that they need to do to resolve that issue that's going on somewhere internally. Men att bedöva känslor är inte det enda sätt på vilket psykofarmaka påverkar användaren. Alla de 5 klasserna av psykofarmaka har sina egna biverkningar. Typiska antipsykotiska medel såsom Thorazin är kraftfulla kemikalier som ursprungligen användes för att stänga av det centrala nervsystemet hos intagna på mentalsjukhus. Nu används de i huvudsak på människor med allvarliga psykiska problem och de kan få en att känna sig hjälplös, kan bryta ner sinnesfunktioner, orsaka neurologisk skada, demens, skakningar, ryckningar och skador på inre organ. Ångestdämpande preparat såsom Valium och Xanax skrivs ut för nervositet, ångest och paniksyndrom. De kan göra att patienten upplever dissociering, nedsatt kognitiv funktion, ökad aggressivitet, utmattning, hallucinering och akut minnesförlust. They've got foggy thinking, they're bloated, they have weight gain, they're now diabetic. It's one symptom after another, all caused from the drugs that they're taking and they don't realize it. Stimulantia såsom Ritalin, Adderall och Concerta ges i huvudsak till personer som lider av så kallade uppmärksamhetssvårigheter såsom ADHD. Dessa preparat är mycket beroendeframkallande och kan orsaka tillväxtstörningar, viktminskning, maniskt beteende, hjärtklappning, ryckningar, oregelbunden hjärtverksamhet, allvarlig minskning i hjärnstorlek och störd hjärnfunktion, ångest, sömnlöshet, våldsamt beteende och till och med plötslig död. Ritalin, stimulantia som ofta skrivs ut till barn, är mycket likt kokain i sin verkan på kroppen, men är mycket mer potent. Och studier som nyligen utförts visar att det kan orsaka permanenta förändringar i barnets växande hjärna. So you're going to have problems, and it is shown that some of these medications, particularly the stimulants that they're giving like Ritalin, Concerta, all the ADHD medications actually shrink brain tissue. They know that these psychiatric drugs destroy cells, destroy brain cells, shrink brain tissue. How can that possibly ever benefit anyone? It can't. That's the simplicity. It's not possible.
Antidepressiva medel är en fjärde klass psykofarmaka. Som namnet avslöjar används de för att behandla depression och emotionella störningar. Biverkningarna innefattar oskarp syn, torr mun, lågt blodtryck, inre blödning, viktökning, sömnsvårigheter, krampanfall, nedsatt hjärtfunktion och psykos. The most common thing that I see is the sexual dysfunction. So women having a hard time reaching orgasm or just finding that their libido is lower. And I see that with men as well. And the second most common thing I see is weight gain. I have to say it is not terribly uncommon to see a 40-pound weight gain with antidepressants. En studie fann att ett av de ledande antidepressiva medlen, Paxil, 7-faldigt ökar risken för bröstcancer hos kvinnor. Vad som kanske är mest riskabelt är att ge kvinnor antidepressiva medel under eller precis efter graviditeten för att behandla depression. When the mother takes the drugs, the psychiatric drugs, or any type of drug in that, like an antidepressant or anti-anxiety or an antipsychotic drug, that's going to affect the baby as well as the mother, not just the mom, because the baby's going to get it straight through the umbilical cord, through the bloodstream. Att ge psykiatriska preparat till gravida kvinnor har lett till att risken för prematur förlossning, hjärnskador och underutvecklade foster ligger på 20-30%. Och det är nästan tredubbla risken för allvarliga medfödda missbildningar. And the antidepressants have been shown to cause something called PPHN, which is a heart problem in newborns. And I think it's criminal to be giving medications to women knowing that their babies are going to be at risk. When mom takes Paxil, she can have a baby born with sometimes they have the limbs are missing. It's called limb reduction. Can have cleft lip. They can have serious heart defects, missing chambers, or the arteries in the wrong place. And also can be born with the organs growing outside of the body. Och det är bara ett urval av de många biverkningar som psykofarmaka ger. Bland de 3 antidepressiva medel som säljer bäst, så kallade SSRI-preparat, har Prozac 1817 möjliga biverkningar, Zoloft 2194 och Paxil 2497. Intressant nog innefattar biverkningarna en försämring av just de symptom preparatet påstås hantera. They cause depression. They cause suicidal tendencies and ideologies. So they cause a lot of the very exact symptoms that they're supposed to be correcting. They're being treated for depression with a product that's going to create depression. They're treating for a psychosis with something that's actually going to create or has the potential of creating a psychosis. Atypiska antipsykotiska medel är en av de nyaste klasserna psykofarmaka och används huvudsakligen på barn och vuxna med diagnosen bipolärt syndrom. De kan också kallas stämningsstabiliserande medel. Trots att de atypiska antipsykotiska medlen lanserades som förmenta mirakelmediciner med få eller inga biverkningar har man nyligen avslöjat att de orsakar allvarlig viktökning, diabetes, kranskärlssjukdomar, akuta oregelbundna muskelryckningar, inflammation i bukspottkörteln och delirium. Även om de nya antipsykotiska medlen till en början enbart godkändes för behandling av vuxna som led av schizofreni, femdubblades recepten till barn under en 7-årsperiod till uppskattningsvis 2,5 miljoner recept. Och dessa preparat medför allvarliga konsekvenser. You know, I've seen kids who have had significant weight gain on some of the antipsychotics, where they were pre-diabetic. You know, they've had, changes in some of their cardiovascular functioning. So there are potentials to really damage the child's health. When you get drugs that you're giving to kids that we know cause extreme weight gain and attack the liver, attack the kidney, that have long-term results, these children that we're giving them today, this medication, we may be doing, kidney dialysis for in 10-15 years. Och det är inte bara barn som kan påverkas. Man har uppskattat att psykofarmaka ligger bakom 16 000 trafikolyckor varje år i Förenta Staterna. Och denna studie undersökte bara förare som var 65 och äldre. Och vad är det som händer när dessa oönskade biverkningar kommer upp till ytan? Vanligtvis skriver psykiatrikern ut ett preparat till. It's called polypharmacy. It's just, adding
additional, if the first drug doesn't work, you add a second drug. If you have an adverse side effect from a drug, then you add another drug to deal with the adverse side effect. And then let's say they start an antidepressant and now they can't sleep. So in order to counteract that, they'll be given a sleeping pill. Then a tolerance builds up. So they might now need another drug because they're now at a tolerance level of the first drug that it's no longer creating the, quote, expected or helpful result. It's not uncommon to see people 5, 6, 8, 9, psychotropic drugs. And there's absolutely not a shred of research that supports that these drugs can be used safely and effectively in combination. Ta tardiv dyskinesi, en rörelsestörning som enbart framkallas av psykofarmaka. Sedan 50-talet och under 20 år därefter underlät psykiatriker att informera sina patienter om sambandet mellan tardiv dyskinesi och antipsykotiska medel såsom Thorazin och Haldol. När psykiatriker till slut erkände sanningen om sina piller hade tusentals människor skadats permanent. Än idag drabbas 73 000 äldre människor av tardiv dyskinesi och Parkinsons sjukdom har genom psykofarmakan drabbat ytterligare 61 000 människor. Men denna klass psykofarmaka är inte alls den enda. Rapporter börjar nu framkomma som säger att dagens atypiska antipsykotika och antidepressiva medel såsom Zoloft skapar utbredd tardiv dyskinesi, ibland bara månader efter att man först tagit dem. Men psykiatriker och läkemedelsföretag fortsätter att bestrida detta nya och fällande bevis och fortsätter till och med att skriva ut dessa preparat till barn. Men av alla preparatens biverkningar är möjligen den mest hemska en intensiv inre agitation och rastlöshet som kallas akatysi. These drugs can cause something called akathisia, which causes people to become very agitated and actually a little nuts, a little off balance. And they'll do things that they never would have done before, things that are totally out of character. This is a normal person without any history of auditory hallucinations, and all of a sudden they'll say there's voices telling them this is the only way to stop the pain, it's the only way is to kill themselves. Had patients tell me that they never, ever, ever had one single thought about suicide in their entire life until they started on the drug. Uppskattningsvis 10-25% av de som tar SSRI-preparat mot depression, nästan 7 miljoner människor i USA, drabbas av akatysi. Och psykiatrins Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders erkänner till och med att det finns ett samband mellan psykofarmaka, akatysi och självmord. Statistikerna talar för detta. Självmordsfrekvensen för den breda allmänheten är mindre än 11 på 100 000. Men av 100 000 människor som tar SSRI-preparat rusar självmordsfrekvensen upp till 718. Över 65 gånger så många. Men ändå får vi dagligen höra från psykiatriker och läkemedelsföretag att psykofarmaka faktiskt förhindrar självmord. Så vad ska man tro? Man kan börja med läkemedelsföretagens egna varningsbrev till läkare. Eller opublicerad information om det antidepressiva medlet Effexor. Eller en analys av Prozac gjord med FDAs egna statistiker. Eller till och med det brittiska underhusets rapport om Zyprexa. Givetvis begår inte alla självmord. Men antalet biverkningar är enormt och de kan vara förskräckliga. The medication that the psychiatrist prescribed me made me feel awful. Constant headaches, constant nausea, wanting my skin to turn inside out, just feeling like bugs were crawling all over me all the time. It made me feel like all slow and like sluggish and stuff. And when somebody would ask me something, it would kind of like take a minute, like, what? These drugs have affected my heart. They have affected my liver. Weight gain one time, hit like 40 pounds. These thoughts come over me like I wanted to kill I wanted to really hurt somebody. It just sucks all the life out of you. So you're like a body, like a machine. I didn't want to live. I didn't have the desire to live. I felt miserable. You just can't live, you'd just rather die. Because there's no living when you're hallucinating every day. I actually tried to commit suicide with my psych meds. At some point when you realize that you are really just existing, you're not living, at some point you realize you need to take the risk to get off.